Om vi slutar andas så dör vi. För det mesta så går det bra, men ibland behöver vi lite hjälp. Och Det gällde under polioepidemin på 50-talet och det gäller idag på operation eller när vi lägger våra patienter i respirator på IVA. Som jag visat i tidigare filmer består andning av att vi förflyttar oss på tryckvolymkurvan genom att ändra det transpulmonella trycket. Det vill säga skillnaden mellan trycket uppe i de övre luftvägarna och trycket i plevrautrymmet. Här ser vi också våra två teoretiska angreppspunkter för att hjälpa till med ventilationen. Polio är en övergående paralys av tvärstrimmiga muskler. Men tyvärr är det övergående över loppet av ett par månader. En lösning som överbryggar det här var järnlungan som vi ser på bilden här. Där patienten ligger med huvudet och därmed de övre luftvägarna utanför den här metalltuben. Sen finns det en tät gummipackning om halsen och resten av kroppen ligger inne i metalltuben där man rytmiskt kan sänka och höja lufttrycket, vilket i sin tur sänker trycket i plevrautrymmet och därmed expanderar och kollapsar lungan. Det här är egentligen ett väldigt fysiologiskt sätt att artificiellt ventilera en patient. Däremot så är det väldigt opraktiskt. Nu för tiden använder vi övertrycksventilation av patienter. Antingen stoppar vi en tub i trakea eller så har vi en tätt sittande mask över ansiktet och sen använder vi vår maskin för att rytmiskt höja luftvägstrycket och på så sätt ventilera patienten. Det här är å ena sidan väldigt praktiskt och en av de vanligaste manövrarna vi gör inom anestesi. Däremot ser det inte helt fysiologiskt eftersom vi med varje andetag höjer trycket i thorax. I de flesta fall spelar det ingen roll, men för ett sviktande hjärta kan det vara både bra eller dåligt. Bra för ett sviktande vänsterhjärta, som genom en elegant mekanism som jag ska gå igenom i en annan film, får ett lägre motstånd att jobba mot. Men det kan vara farligt till exempel hos den kraftigt utblöda patienten där de har ett begränsat venöst återflöde som då stryps av det ökade trycket uppe i thorax. Eller för ett sviktande högerhjärta som istället måste pumpa ut mot ett högre motstånd eftersom vårt övertryck leds vidare till att bli ett högre tryck i lilla kretsloppet i lungorna. Men även detta kommer i en senare film. När vi tar över andningen för en patient så kan vi välja att göra det till varierande grad beroende på patientens behov. Ibland behöver patienten bara en tub i halsen för att skydda luftvägen, till exempel vid en kraftig näsblödning eller vid en medvetet sänkt patient som riskerar att kräkas och sedan aspirera maginnehåll. I andra sammanhang är det kanske inte själva ventilationen patienten behöver utan mottrycket. Till exempel när vi använder en CPAP vid allvarlig KOL cool eller astma för att förhindra att luftvägarna kollapsar på expiriet eller vid kraftig hjärtsvikt och hotande lungedem där vi höjer trycket i alveolerna för att pressa tillbaka vätska. Här illustrerat av en ödematös michelingubbe. I en del sammanhang behöver vi egentligen bara lite hjälp på traven, på samma sätt som en modern elcykel har en liten hjälpmotor som avlastar när man trampar fram. Och antingen använder man den för att gå fortare eller för att det ska vara mindre jobbigt för att upprätthålla samma fart. Patienter som är allvarligt sjuka i en pneumoni eller en allvarlig kol kan ha det väldigt tungt med andningen. Och Till slut orkar de inte och då börjar de bli hypoxiska och eller hyperkapniska och då kan vi ge dem en hjälpande hand med våran respirator. Alltså, de andas själv men får lite hjälp på traven. Ibland är det förstås så att vi får dra hela lasset om patienten inte har tillstymmelse till andningsdrive eller tillräckligt med krafter för att ventilera en väldigt sjuk lunga. Det här kan till exempel vara våra relaxerade patienter på operation, där vi temporärt paralyserat alla deras andningsmuskler. Ett annat exempel är en ARDS-patient där lungorna är så stela att de inte orkar. Jag nämnde medvetandesänkning och det är någonting som man kan ha i varierande grad. Så de patienterna kan vara beroende av hela spektrat av interventioner. De kan ha en kollapsande, snarkande, övre luftväg och en oförmåga att reagera om de skulle kräkas och då behöver de inte beras, Men de kan även vara ännu djupare medvetslösa i till exempel en kolsyrenarkos eller en intoxikation med sprit eller piller och då har en dämpad andningsdrive. Så vi behöver skjutsa på de andetag som patienten tar. Men patienten kan också vara så medvetslösa att andningscentrat är helt utslaget och då tar vi över andningen helt. Det är såklart inte ofarligt att övertrycksventilera, för det är starka krafter som vi jobbar med i förhållande till lungor som i alla fall hos en del patienter kan vara sköra eller skadade. Så en av sakerna vi alltid tittar på är topptryck, där det transpulmonella trycket inte får bli så högt att vi gör hål på lungan och orsakar en pneumotorax. Vi styr ju inte bara tryckförhållandena, utan vi styr också gassammansättningen som patienten får i sig. Ibland rättar själva kärnan av behandlingen, som när vi höjer fio 2 för att behandla en hypoxisk patient, men utdragna perioder av för hög inandad syrgaskoncentration kan faktiskt vara skadligt för lungorna. Som jag gått igenom i detalj i kursen om syrabas har vi också stor inverkan på koldioxidkoncentrationen i blodet. Ibland är det meningen, till exempel när vi hyperventilerar en patient med hyperkapné och kolsyrenarkos. Men risken finns också att vi orsakar patienten en syrabasstörning. Ett specialfall där koldioxid är extra viktigt att hålla koll på är vid skallskador eller om man misstänker att man har förhöjt intrakraniellt tryck. I vanliga fall är detta noga autoreglerat, men under vissa omständigheter kan de mekanismerna vara ur spel och då kan vi kraftigt påverka det intrakraniella trycket genom att ändra PCO2. Och ibland är detta terapeutiskt, men ibland kan detta vara livsfarligt för patienten. En sista aspekt som jag vill gå igenom är etiken. Bara för att vi kan hålla någon vid liv med hjälp av konstgjord andning innebär det inte att vi ska eller att det är etiskt försvarbart att göra det. En del väldigt sjuka patienter kan ha nått vägs ände och den sviktande andningen är en naturlig del av döendet. Och Att då kliva in och stötta den kan innebära att vi förlänger lidande. Med det vill jag ha sagt att det är viktigt att på samma sätt som man tar ställning till och dokumenterar om det är en patient som ska utsättas för HLR, så ska man samtidigt ta ställning till vilken nivå av andningsstöd som är etiskt riktigt att utsätta patienten för. Till exempel kan det hos en patient vara riktigt att ge tillskott av syrgas och CPAP men inte att intubera. Och Det här är en diskussion man ska göra i lugnt skede i samråd med patienten och anhöriga. Inte i nattens mörker i ett akutläge. Sammanfattningsvis, andningen är livsviktig men ibland kan man behöva lite hjälp. Och Det är själva kärnan av vad vi håller på med på anestesi och IVA.